Och hör ett vrål, Peder. Låt han bli trött först. Han är inte färdig än. Få se det vita på fisken. Ja, lax ska det, Peder. Stå still där, han drar in den. Nu. Nu kommer han. Dra, Janne! Vilken biff! Åh fy fan vilken biff! Han är stor! Tjoho! Förbannat, jag höll på att planta bort den. Nej. Men blöt Skojar du? Och det var då en jävla tur han gjorde. Åh fy fan! Vilka asar. Han orkar ju inte lyfta den. Ta upp den lite högre så vi... Ja, det är nog PB för dig. Ja, där är det kanske va? Ja, fy fan. Helvete, det är en fin bit. Skojar. Tack ska du ha, kusin. En gång till. Jag äter skjökarna. Men vilka asar. Kolla här vad perfekt det sitter. Ja. Där är flugan. Ser vi den? Ja, vi får bläddra. För fan värre än en öbers kortlek och bläddra där. Ja, vilken jävla